Jag ska bara ta smågrejerna. Det är det jag gör. Ja. Så du behöver bara två till. Det är här så. Dö då! Fan, jag kommer dö nu. Varför det? Åh, hennes HP eller? Har du sköld, Simon? Jag drar nu. De håller på att ta camper nere. Kommer ni? Adam. Men. De fick inte campus här nere i alla fall. Ja. Kasta in mig i våran bas, gör det. Mana kosten på den här Aeron alltså. Oh, men det är typ samma med Arfess alltså. Så de har ulti. Vi behöver tre till. En till. Så. Bra att du blir instängd där alla. Ja, eller? Ja, kunde jag bara targeta dig och sen använda min AOE. Skit i honom då. Oj, oh, det vet jag. Han du flytta på dig Simon för... Jag fick... Eller vad heter det? Han körde ju sin ulti. Ja, han du flytta på dig för den? Ja, ah, nej. Jag... Ah, hade vi fått ulti redan? Se där! Vi är ju supremas. Ska ta camp eller? Mm.
De är på sitt camp. Lätt att de är. Jupp. Fan om han får det. Det var värt ett försök. Ja, ja för fan. Hade de andra varit med där lite mer så hade vi nog klarat det. Och så dog det innan det hann ut i lane också. Vill du slåss med mig, Tracer? Du är så jävla svag så att... Jag är på att ta deras camp, eller? Jag håller på att ska ta bas här, tänkte jag. Ja, ja. Bra slut på skott nu nämligen. Om 3 skott. Nu kommer de. Helvete vad de jagar mig eller? Men jag... Jo. Nej, bättre än Merlin. Men jag lät ju honom ta ner boss. Eller bossen. Eftersom att han jagade mig istället där så kan du han stå kvar och slå. Det var en dum fight att gå in i. Varför gjorde du det? Vem? Våran... vad heter han? Ja, Frall, ja. Frall. Så nu är min dubbel vet att jag healar dig när jag nuddar varenda healer jag nuddar. Jag är om annars hade jag hjälpt dig. Jag springer bara till botten. Nej, det är lugnt. Han kommer. Han då bara tar 9 stycken. Ja. Nej. Fan, i teamfights nu och du kör in ulti, Peter, då är du ostoppbar eftersom min dubbel healar dig 107% per enemy hero hit. Och min dubbel healar mig också. Min dubbel vill heala mig för 1,5% av mitt max HP. Ja, jag kan ju slänga sköld också och heala det med. Där uppe dör ni, ja. Alltså seriöst! På väg mot dem, jag hinner inte. Alltså, det... Men det... Alltså, det är som stealthen, eller? Den grejen som jag har. Men, Ja, du blir osynlig och otargetbar i en viss tid. Mm. Jo, men alltså... Man är inte fullt osynlig. Nej. Nej. Åh, oh, nej, fan vad gej det är, eller? Det är inget så sätt, alltså det är... men det är ju... Vad fan, det är en useless ability. Det som är viktigt med den abilityn är att du inte går att targeta. Ja, oh, men då kunde jag ju lika gärna varit untargetable i stort sett. Men det blir bara. Ja, men i längre tid. Ja. Istället för stealthen, jag skitlar i stealthen, den gör ju ingenting. Ja, jo, vissa... Vissa ser det inte det där. Vissa har inte lärt sig det där. Jag har fortfarande problem att se det ibland. Men speciellt när det kommer till Tassadar, då har jag väldigt svårt att se honom. Men annars, inte med Nova har jag inte så stort problem längre. Så 4 stats. Så kommer det mer snart. Jag
Du slåss i mitt lite eller? Ja, jag tänkte det. Nu har jag ju min katt så jag kan inte gå in i dig. Jag ska in i gröten. Så ja, vi fick honom. Ja, nej. Jag kommer ju dö ändå, man. Jag sätter upp så länge. Jag gafflar mitt. Jag tror han dog när vi vill närma till fight. För en Asmodan är inte speciellt bra, alltså. Nej. Nej, jag såg vad han gjorde där nere nu, så det var därför jag menade på att han inte var speciellt bra. Du kommer inte undan, va? Nej. Jag fick stund på den, men jag försökte vara regar liksom. Regar, gå ur och hila dig själv istället. Du kan inte outrunna Tracer. Nej! Vad fan? Vad fan gör han så för? Jag klickade på tornet så vände han sig om. Ja, jag ulti och allting redo också. Men jag hinner aldrig dit, antar jag. Nej. Är det nära de tagit? Ja, men en får vilja leva med att tappa då. Ja. Det var lite otajmat där att vi dog några stycken där precis i. Nej, jag kan inte hjälpa dig. Och så kommer den fittan där. Jag tänker inte på att han ger oss. Ja. Det är typiskt. Och så tar han en sån boss som pushar. Eller, nej, det var inget. Det finns ingen boss på den här kartan. Nej, jag kom på det. Det var... Alltså, seriöst! Tracer, nu ska jag hoppa på dig. Fortsätt jaga mig, du kommer inte på mig.